verksamhet här i Borås. Sommartorsdagskvällarna är på gång igen. Kul att se att så många har samlats på torget. Det händer jättemycket saker både här på den här scenen och borta i Stadsparken och på Hemgården och runt om i Borås denna kväll. Klockan 8 då drar vi igång Svensktoppen nästa. Det är deltävling nummer 3. Skräp slänger ni på rätt ställe, det vet ni. Sommartorsdagen är ett miljömärkt evenemang. Då så, då är det dags för kvällens förman. Ge dem en riktigt varm applåd. Som aldrig blev, du är här.
Lars var med förra året, tyckte att det här var ett jättespännande arrangemang. Tyckte att det var så roligt att han anmälde sig igen och hade turen att komma med. Låten som Lars framför heter Close to the Edge. Text och musik, det har Lars Ekman skrivit själv. Take on me, that's all it's
grattis till Adam Engel. Ja, då står vi med segraren till Svensktoppen nästa. Adam Englund, grattis. Tack så mycket, tack så mycket. Ja, alltså Adam Englund, nu får du berätta lite grann vem du är. Ja, vem är jag? Jag är en 20-årig kille från Borås. Jag bor på Ästra här uppe. Ja. Jag jobbar på Viared, ganska vanlig kille. Men musiken, det är verkligen allt. Det är en stor hobby för mig. Har det varit hela livet? Ja, det vet korta jag inte. Liv. Det är nog mest varit fotboll i början, men sen på senare tid har det kommit. Har det kommit till musik. Men det ena utesluter ju inte det andra. Nej, precis. Det är väl så. Nej. Har du lagt ner fotbollen då? Eller? Ja, jag orkar inte spela mer. Det är bättre att stå och sjunga lite istället. Det är så. Ja, det här med Svensktoppen nästa, vad är det som lockar? Nej, jag vet inte, men det är just att kunna få spela en egen låt, alltså spela innan låtar, tycker jag är skitkul. För jag menar sådana tävlingar som Idol och X-Factor, det är nästan bara cover liksom. Och det är sånt, det är bättre liksom när man får göra sin egen material. Och den här vinnarlåten har du gjort ihop med Jonas Lidberg? Ja, jag har skrivit texten själv och så har Jonas hjälpt mig med musiken. Vad bra titel du! Ja, eller hur? Det passar bra. Vad heter den? Tänk om livet var en sommarnatt. Ja, tänk om det vore det. Ja, men tänk om det vore det. Ja, det var gött. Nu får du ladda för finalen. Ja, det är skönt så jag får förbättra det lite mer. Så det... Du var lite sådär missnöjd. Ja, men jag missade lite i andra refrängen. Det blev fel med vad det nu var. Det kanske var lite för het. Det var nog bara du som märkte det. Ja, jag vet inte. Men nu får jag ronda i alla fall så det känns härligt. Lycka till! Tack så mycket du. Ha det gött. Yeah.
Ja, nu har jag slagit mig till ro här nere på Sandbadsplats. För det är ju det man gör så här på torsdagskvällar. Man strosar omkring, man går upp och tittar på de här gubbarna på Stora torget. Mats Ronander, Micke Rickfors och Dan Hylander. Sen tar man sig en öl och så kan man då eventuellt gå in och dansa till Titanics som är i Stadsparken idag. Och om en liten stund så ska jag gå dit också. Ska bara vila mig en stund. Ja, jag har vilat mig. Ja, nu var vi nere i Stadsparken, men det var så jäkla bra här på Stora torget så vi måste lyssna mer på Rickfors och gubbarna här. Det går inte att missa detta. Yeah.
En person som ändrar din ton. Rövdomsnivå. Snabba och precis.